Vad ska vi säga? Timashov, det här är bra gjort av Timashov. Var kan Timashov ta vägen? Lindstein. Pucken här i mål! Greg Scott avgör! Det är 4-3 till Brynäs! Protester från Malmö som menar att pucken var utanför blå linje. Brynäs-publiken jublar. Lindstein. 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 Pucken här i mål! Greg Scott avgör! Det är 4-3 till Brynäs! Protester från Malmö som menar att pucken var utanför blå linje. Brynäs-publiken jublar.